Gårdsfesten vid Nässkola inleddes med en fotbollsmatch i all vänskaplighet mellan föräldrarna, främst då papporna, och eleverna. Det visade sig bli en mycket spännande match och det var många som visade framfötterna, både bland eleverna och bland papporna. Som en mycket kunnig och finurlig fotbollskommentator fungerade Rainer Mäenpää. Papporna knoppar bollen effektivt. Utfart för eleverna. Rune Granholm knoppade kennelstarven och går upp och knyter bollen. Målchanserna i matchen var ganska många, men det blev ändå ganska få mål till slut. Ett annat program som var väldigt populärt och som drog ut väldigt länge på tiden, så det var dragkamp. Det var alltså dragkamp mellan olika lag. Det var elever mot lärare, elever mot föräldrar och så vidare. Alla tyckte det var roligt, men repet var en aningen halt och gav kanske lite fula brännmärken i handen om man inte var försiktig. Här är det just nu dragkamp på gång mellan personalen vid Nässkola och eleven. Här ser vi en kort glimt av det vinnande laget i aktion. Det var alltså en grupp med föräldrar som vann dragkampen.
nöjda över sina prestationer tog de emot priset. Du är ordförande för Näshem och skola. Och ni har ställt in med en gårdsfest här på gården idag. Hur har den här idén fötts? Egentligen så tror jag att det är Agneta Fällmans idé från första början. För det var på årsmöte så talade hon om att vi skulle ha en gårdsfest. Och då nappade vi från hem och skola på den här idén. Och om jag nu tänker så var det ganska diffust i höstas. Men nu är vi ju liksom med tiden. Jag tycker att det är roligt och det är uppskattat. Och det ger en gemenskap. Och både unga och gamla tycker om att vara med. Ja. Och jag ser att det har kommit många hit också. Hur har ni fått ut budskap? Det är med eleverna som vi har fått ut budskapet. Och det är också andra som har kommit med och andra intresserade kamrater. Och... kommer det här att bli någon fortsättning på det här då? Ja, jag hoppas det. För jag tror att det är ett bra sätt att omgås. Både för föräldrar och lärare att lära sig att bli bekanta med varandra. Så jag tror att det är ett bra sätt. Ett annat intressant programinslag var bilkastningen. Och det ställde till vissa problem för några, för det gällde ju att ha precision i det här. Annars fick man åka på en liten straffrunda. Och då blev ju laget en aning försenat. Och även här var det flera lag som ställde upp och deltog i kampen. Det var ingen lätt kamp, ska ni tro. För här gällde det ju inte resultaten utan endast att pricka i piltavlan. Alla var ju inte intresserade av att delta i någon av de här tävlingarna som ordnades. Och då kunde man ju istället passa på att grilla en korv eller två.
Till sist kom det som kanske de flesta hade väntat på, nämligen ärevarvet. Det gällde att under 5 minuter springa så många varv som möjligt runt skolans fotbollsplan. De hade då före det här försökt skaffa sig sponsorer som betalade ett antal mark per varv. Det visade sig att det var inte alls så lätt att springa runt fotbollsplanen 5 minuter i sträck. Emellanåt fick man till och med börja gå lite. Också för de lite äldre eleverna gällde samma regler, nämligen att springa under 5 minuters tid så många varv som möjligt runt fotbollsplanen. Sen, då det blev tur för de äldsta eleverna och föräldrarna att springa, så fick de springa i 10 minuter för att få ihop pengar till ärevarvet. Det visade sig att det var lite spännande för de största innan starten gick. Kanske funderar man vad var det man hade gett sig in på. Där gick starten och hela fältet stack iväg. Det var en härlig syn att se både elever och föräldrar springa tillsammans runt fotbollsplanen. Stilarna var kanske lite olika, men det var ju ingen stilbedömning, utan det var ju varven som räknades. Och de flesta sprang ihop ett synnerligen godkänt antal varv. Och det var till och med flera som började fundera om de hade lovat för mycket då det samlades varv efter varv efter varv, och man hade sponsorerat sin löpare med en ganska stor summa per varv. Nu ska jag snart nu. Nej, du får inte vara i vagnen.
sen för det var orolig nog. Vi kan ha Matti får ni räkna ut. 363. 363. Plus 333 plus 366. Det var 333. Ja, det var 33 mark kvar. Ja, det var 10 var 330. Så var det 33 mark. Ja, 363. Jag var bra i Matti på högskolan. Reiner. Jag har 4 mark. Reiner har 4 mark varv och 16 varv. Peter hade 13 varv och 3 mark per varv. Henning hade länge 17 varv och 3 mark per varv. Jan Olav. Man hade bara